Sanna Nilsens stora lycka, hållit allt hemligt, pir i magen. Sanna Nilsen är högaktuell i nyuppsättningen av musikalen Änglagård, som spelas hela hösten. Men nu berättar hon också om något annat som är på gång framöver. Ser så fram emot, skriver Sanna på Instagram. Den folkkära artisten Sanna Nilsen, 39, är just nu högaktuell med den nya upplagan av musikalen Änglagård på Oscarsteatern. Privat är Sanna sedan flera år tillbaka tillsammans med kärleken Joakim Ramsell, 52, och tillsammans har de sonen Gibson, 3. Sedan 5 år tillbaka bor de i en villa i Stockholm och lever ett härligt och fridfullt liv. Nu avslöjar Sanna nya detaljer om sin framtid. Sanna Nilsen om framtiden, ser så fram emot. I Änglagård, som hade premiär i början på september, tar Sanna över rollen som Rut Flogfeldt efter Helen Sjöholm. För hänt har hon tidigare berättat om känslorna inför premiären. Det känns bra, det är ju så kul, det är snart dags. Det går fort med repen, jag är ju inte van vid att komma in i en grupp som redan kört ett år och själv har jag en vecka eller två på mig att repa in allting. Förutom att stå på scen i musikaler släpper ju Sanna som bekant också egna låtar, och hon har tidigare haft egna shower och julturnéer. Sin senaste låt släppte hon dock för 2 år sedan, och någon ny föreställning har inte annonserats. Men på sin Instagram berättar nu Sanna om spännande planer framöver. Ett nytt projekt håller på att planeras fram och jag är så taggad. När man går ut från mötet med lite pir i magen, när man känner att det ska bli kul men det blir också en utmaning för mig, ser så fram emot att kunna berätta mer när tiden är rätt. I inlägget har hon även taggat sitt management Like Music Sweden, men vad exakt som är på gång återstår alltså att se. Sanna Nilsen skickade iväg sin familj. Inför premiären av Änglagård repade Sanna hjärnet och tog hjälp av sambon Joakim, men trots det fanns en stor oro. Så här är det alltid innan en premiär. Jag ligger sömnlös på nätterna och tänker på hur det ska gå, har hon tidigare sagt till Expressen. Och när det kom till själva premiären tog Sanna ett beslut som påverkade familjen. Hon skickade nämligen iväg dem, för att kunna ha fullt fokus på musikalen. Min familj är hemma än så länge men jag skickar bort dem dagen innan, sa Sanna innan premiären.